Jag har det bra, mitt liv rullar på. Ibland är jag tråkigt, vad sakta tiden går. Men oftast har jag roligt och känns allting bra. Idag är en bra dag, idag är det bra. Tänk om man satte allt i perspektiv. Man kunde vara färdig. Gå väg, Olli. Inte ha några vänner, familj eller någon hund. Ingen som bryr sig om en ens för.